eller 9:e i november. Och här säger man bara 9:e november. Och här 9:e i och om i utan i. Här inte i, där har man i. Aha. Vad är det då? 19:e i elfte. Och jag tänker att ni behöver träna lite att, att läsa och förstå, det är ju inte svårt, eller hur? Mm. Men om du ska säga datum, kanske till arbetsgivare, till arbetsförmedlingen, så behöver du säga datum korrekt förstås. Så jag tycker att det kan vara bra om du repeterar när du arbetar själv idag. Jag tror att det ligger i kapitel 4. Va? 95. Sedan 95. Åh gud, vilket bra minne du har. Tack. Vi har pratat om det förut. Så när ni arbetar själva idag, eller kanske hemma, inte bara läs det, utan läs högt. Prata om. Ja, precis. Det, och det viktiga är att kunna säga första, andra, tredje. De är lite svåra. Men sen, du vet, 7:e, 17:e, 18:e, 13:e, 13:e, 30:e. Ja, jag vet att de är svåra. Sida 95 på den. Och det kommer alla ihåg. Det var ju väldigt bra. Berätta en historia för er. Erik, jag pratar om Erik. Erik är en kille. Och jag läser den här flera gånger. Han är 23 år. Han är kär. Erik var 23 år. Han var kär. Och han var förlovad också. Och han ville köpa en present till sin fästmö. Kanske ett halsband. Förstår ni halsband? Halsband? Ja. Halsband. Eller? Tyvärr hade han inte pengar. Och han tänkte mycket, hur skulle han lösa den här situationen? Han kunde be sina föräldrar, men han var vuxen, han tänkte försöka med ingenting. Han ville inte göra det. Han kunde prata med kompisar, han kunde fråga om de ville komma ut till honom. Men han tyckte också att det var en obekväm situation att göra så. Han var tvungen att hitta en bra idé. Men det var svårt. En dag satt han på tåget från Göteborg till Nödinge. Och precis när han kom fram till Nödinge så såg han någonting på golvet. Han såg en plånbok. En plånbok. Så han tog snabbt upp den från golvet, gick av tåget och öppnade plånboken. Där fanns 2000 kronor och bankkort. Nu måste han välja. Det här var svårt. Skulle han ta ansvar och gå till polisen eller lägga det i egen ficka? Jag berättar en gång till lite snabbare och sen efter. Ni får tänka slutet eftersom ni sen ska skriva historien. Vad ska jag göra? Erik var 23 år. Om ni inte kommer ihåg alla detaljer och inga problem, utan ni skriver det som ni kommer ihåg, eller hur? Yeah. Erik var 23 år och han var kär. Han hade förlovat sig, han var förlovad med en flicka. Och han ville köpa en present till sin fästmö. Tyvärr hade han ju inga pengar. Och han tänkte på det här problemet. Hur skulle han lösa situationen? Han kunde ju be sina föräldrar om pengar, men han tyckte inte det var bra. Och han tänkte, kan jag gå till kompisar och be att de lånar ut till mig?
Men han tyckte att det också var en obekväm situation. Han var tvungen att hitta en bra idé. Så han satt och tänkte på det här. En dag satt han på tåget där i Göteborg i Nödinge. Och precis när tåget kom in till Nödinge station såg han en bild på golvet. Han såg en plånbok. Han tog plånboken och gick ut på Nödinge station. Och när han öppnade plånboken så såg han bankkort. 2000 kronor. Och pengar. 2000 kronor. Det här var ett svårt beslut. Han tänkte på det här. Skulle han ta ansvar och gå till polisen? Eller stoppa pengarna i egen ficka? Så ni kan starta med att prata tillsammans. Två, två eller tre och tre. Vad handlar berättelsen om som ni kommer ihåg? Så börja med först att prata. Sen skriver ni och jag går runt och tittar. Okej? Okay? Och om ni behöver så är det... Bestämd tänken. Va? Definite form. Bestämd tänken. Golvet. Golvet blir det, va? Golvet. Mm-hmm. Och wallet. Ja, wallet, ja. Wallet är en... Plånbok. Plånbok, ja. Plånbok. Du vet den här, med pengarna. Mm. Plånbok. Okej, kan vi? Okej. Jana finns också faktiskt, men det är ett namn från Finland. Marcel eller Marcelo, men det är ju från spanska. Jonathan finns bara kvinnan. Mario Maria. Men Mario är inte svenskt. Alltså det är från Spanien. Så det finns inte många i Sverige. Juana. Men de är spanska. Så jag vill ta inte dem här. Alexandra, bra, ja visst, eller hur? Men det var inte det jag skulle prata om. Jag skulle prata om, jag suddar dem, okej, okay, nu förstår jag. Men Anna, det finns Janne. Ja, alltså. Det är mycket svårare. Ibland, för pojkar så heter de Jan. Men man kallar dem för Janne. Man pratar Janne. Suzanne. Ja, Suzanne är samma. Suzanne. Ja, men det är bara för att det kommer från franska. Mm. Men till exempel namnet Carl. Vi säger Carl. Ja, det finns det. Men nu pratar jag bara om man. Det här är nickname. Förstår ni nickname? Aha. Han heter Jan, men alla kompisar säger Janne. Han är man. Han heter Carl. Kalle. Alla kompisar säger Kalle. Uh-huh. Min bror, jag har en bror, han bor i Stockholm. Han heter Nils. Nisse. Nisse. Alla säger bara Nisse. För mig då, jag är Jacqueline, men många Jackie. Det finns ju också för kvinnor. Det är samma, Mohammed Hamoud. Man vill ge lite, ni vet. Ahmad Hamoud. Ja, det är samma. Ahmad Hamoud är mera, eller? Kan jag tänka mig.
Så säger du det hemma, säger du? Nesrin, vad säger du till din man? Hamoudi. Hamoudi? Ahmadi, Ahmadi. Ahmadi, Ahmadi, aha. Ahmadi. Och då blir det lite. Ja. Jag tror alla språk har det. Engelskan har ju också, eller hur? Samma. James, Jimmy och så. Men jag ska prata om Erik. Och det var några, jag vet några verb som blir problem för er. Till exempel ser, han ser någonting på golvet. Vad är preteritum? Såg, eller hur? Och det ligger en plånbok på golvet. Ja visst, det låg en plånbok på golvet. Och han lägger den i fickan. Det här blir ju svårt, va? Ni vet det här med ligger och lägger. Han lägger den i fickan, presens. Han la den i fickan. Och ska? Ska lägga. Lägga. Ja, men de här, de är ju så lika, ju. Vi pratade om det här förut. Det ligger en penna där. Ja. Men jag lägger den där. Ja. Det låg en penna där igår. Jag la den där igår. Alltså det här, det är ju lite svårt med de här verben. Jag ska bara berätta sista gången om Erik och så se, förstod ni? Vad förstod ni? Och sen ska jag räkna er i grupper. Erik var 23 år. Han var kär. Han var förlovad. Och han ville köpa en present till sin fästmö. Och det här ordet var ju... Man skriver det här. Sin fest. Och några av er tänkte att det var en fest. Ni hörde fest. Men jag menade festmö. Kanske ett halsband. Tyvärr hade han ju inga pengar. Och han tänkte mycket hur han skulle lösa den här situationen. Han kunde kanske be sina föräldrar fixa situationen. Mm. Han behövde ha en idé för den här situationen eftersom han hade inga pengar, eller hur? Han tänkte att han kunde be föräldrarna om pengar. Eller kanske att hans kompisar kunde låna ut pengar till honom. Men det var en obekväm situation för honom. Obekväm, det här är gamla ord från gamla ordlistor. Ni vet. Situationen kändes inte bra, obekväm för honom. Han var tvungen att hitta en bra idé. Men det var svårt. Förstår ni? Var tvungen att... Så måste. Ja, det är också en gammal ord som ni har haft på gamla ordlistor. Han var tvungen att han måste hitta en bra idé. Och ni vet idé. Det kommer ju från ordlistan nu. En dag satt han på tåget från Göteborg till Nödinge. Precis. När han kom fram till Nödinge station såg han en sak på golvet. Han såg en plånbok. Han tog den. Den är också svår. Han tog den och gick av tåget. På Nödinge station så öppnade han plånboken och han såg att där fanns bankkort och 2000 kronor. Vad skulle han göra? Skulle han ta ansvar och gå till polisen eller stoppa pengarna, alltså lägga pengarna i fickan? Det var historien. Kan jag säga att bästa
hon kan bästa. Bästa. Nej. Fika. Fiksor. Nej. Ver. Bastar. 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 Keep inside. Keep inside. Keep inside. Sparar. Nej, inte spara. Du får säga lägger. Lägger. Ja, man lägger i fickan. Om man skriver fickan. Vad tror du? Gissa. För ni vet ju vad en fika, förstår ni? Mm. Jag kan skriva det här istället. Nesrin, vad är en fika? Bokke. Nej, Nesrin. Vad är en fika? Fika är fika. Nesrin. Bojacken innan jackan. Nej, det är ju en fika. Fika. När vi har last, vi fikar. Borras, du hade fika. Dricker väldigt ni fikar. Och man kan också göra substantiv av den. Va? Verbet är ju fikar. Men jag pratade, det var det du tänkte om. Andra i. Så hur ska jag stava det? En fika. Y. Så här i den A. Fika. Men CK är ju lång. Ficka. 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 En ficka. Nu för svenskarna är det stor skillnad, va? Jag vill ha en fika eller jag vill ha en ficka. Jag har flera elever nu som jag behöver prata med och läsa lite texter. Ni hade ju läxa idag att skriva verb och mening. Så jag vill att ni arbetar med det. Men nu ska jag räkna in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi tar tre grupper. Här är grupp. Ja, precis. Här står det, va? Lyssna först på alla ord från en idé till klarar sig. Yeah. Och det är ju här i mappen, läxor. Du måste lyssna så du vet att på måndag så frågar jag, läs det ordet, läs det ordet, läs det ordet, eller hur? Yeah. Och tänk på, du vet, de långa ljuden. Idé. Ja, uttala ordet bra, precis. Samma tråd. Här, som du sa, Nesrin, flykten, lyssna många gånger. Du ska berätta på måndag, du lyssnar här. Och lyssna också efter tonen. Ja, det är. Och ibland läser jag lite extra. Lär dig verben från är till åker. Presens, preteritum, futurum, test. Förstår du? Eller hur? Men ni vet, det här är bara lite. Om du ska snabbt gå fram i kursen, måste du vara extra aktiv. Läsa mer, lyssna mer, skriva mer, prata. Prata, eller hur?